Sone Teitur och Axel, tid kommer man torge det och det är det data atlet som har en tema där och brukar ni internet? Jag brukar rättla det internet, det brukar med en person och tyn är det helt för. Jag brukar kvanta allt där hemma. Jag brukar kvanta ja. Vad så är det här som det är oftast idag? Facebook, YouTube såna. Det är YouTube och Facebook. Ja, alltså ja, YouTube, Facebook är. Nu är det vars på ljus och sikten av internet. Är det något tid också om att det är internet från? Nej, släck. Faktiskt nej. Så att lägga bilder av vinnarna och kamraterna från en föngare eller festlag så också det om vad det kan komma och se så nu. Nej, självklart nej. Data ett lite här en tema där om sikten av internet. Är det något som lärarna i skolan eisne undervisar dig nu? Nej, det gör det faktiskt inte. Helt du att skolan skulle just mer vid sikten av internet nu? Det är alltså som det ligger vant nu så hade jag inte man pjös men hvis det blir värre eller så man blir vissa server nej så borde man kunna börja bara just det. Är det något att bli en happa av internet nu? Nej. Tid tack för samrunda och allt det bästa. Yes. Tack. Tack.